Hejsan allesammans, välkomna till en ny film om viktiga satsadverbial. Ni kommer få förklaringar, vad de betyder, kategorisera dem i olika kategorier. Ni kommer få synonymer till några som betyder nästan samma sak. Där är exempelmeningar till alla satsadverbial. Och vi kommer också prata om ordföljden. Hur och var vi kan sätta de här satsadverbialen. Vi har några här plus att det finns många fler i filmen. Glöm inte att sätta på undertexter på svenska eller kanske ditt hemspråk. Om ni tycker om mina filmer, gilla, skriv något snällt, prenumerera. Jag är tacksam och det hjälper min kanal så att jag kan fortsätta göra filmer för alla er. Vi tittar på ordföljd och här är 2 satsscheman. Det första överst, det är ordföljd med satsadverbial i huvudsats. Okej? Så om vi tittar, då har vi fundament först. Och fundament, det kan vara till exempel om vi börjar meningen med subjekt. Vi kan ha ett tidsadverbial. Klockan 8, det är tid. Vi kan ha plats. Vi kan också börja faktiskt med ett satsadverbial ibland. Några satsadverbial kan vi börja meningar med och i slutet av filmen får ni en lista på alla satsadverbial jag har pratat om i filmen och sen också vilka satsadverbial kan vi börja meningar med. Okej? Så vilka satsadverbial kan vi ha på fundamentets plats? Normalt börjar vi med subjekt och då kommer satsadverbet efter första verbet. Om vi börjar med tid eller plats, då kommer det efter subjektet. I bisats, i det ordföljdsschemat som är underst, där har vi först vår bisatsinledare, sen kommer subjektet och sen kommer satsadverbet innan verb 1. Och ordföljden i bisats är cementerad, den är fixerad, den går inte att ändra på. Den är inte flexibel som ordföljden i huvudsats. Ta gärna ett foto, såklart. Vi har inte med objekt här till exempel. Detta är bara första delen av ordföljdsschemat för att ni ska se vilken ordning och var satsadverbialet kommer. Första satsadverbet är bara. Och bara, det använder vi när vi har en begränsning eller en exklusivitet. Alltså att det bara är en sak. Och jag har ett exempel. Jag har bara en kompis. Så att det här är en begränsning, exklusivitet, används för att begränsa något till en specifik sak. Jag kan bara 2 språk. Jag har bara en bil, så du kan inte låna. Den behöver jag själv, så du kan inte låna den. Förresten, det är en tilläggsinformation. Man använder förresten när man vill introducera ny information eller man vill kanske byta samtalsämne när man har en diskussion. Förresten, har du sett min bok? Eller förresten, hur många barn har du? Eller förresten, hur går det på jobbet? Man kanske har pratat om vädret
och sen bara, du förresten, hur trivs du på nya jobbet? Alltså, det använder vi när vi har en slutsats eller förtydligande. Alltså vi har alltså ingen anledning att oroa oss. Den används för att dra en slutsats eller för att klargöra någonting. Vi har semester måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Vi har alltså semester i en vecka. Jag vill förtydliga det. 7 dagar, det är alltså en vecka. Inte alls, inte ens. De betyder ungefär samma sak. Men det vanliga är ju inte. Alltså inte alls. Det är extra. Man trycker extra på det att jag är inte trött. Jag är inte alls trött. Men de är inte så vanliga, utan vi fokuserar på inte. Det är vårt vanligaste satsadverbial. Negation används för att uttrycka att något inte är sant eller inte sker. Eller att man inte, till exempel, jag vill resa till Spanien, jag vill inte resa till Spanien. Det ändrar ju hela meningen, hela betydelsen i meningen. Jag vill inte. Så det är det vanligaste vi använder varje dag, många gånger. Knappast, kanske, nog, troligen, antagligen, väl. Det är osäkerhet och sannolikhet. Om någon säger knappast, att det är knappast möjligt, det betyder att det är väldigt osannolikt, alltså att det nästan är omöjligt. Vi har också ett annat satsadverbial som är knappt. Jag har knappt sovit i natt. Det betyder knappt att jag har väldigt lite sömn. Att jag har knappt sovit. Kanske kommer det att regna. Det betyder jag vet inte. 50-50, 50%, 50%. Nog och troligen. Det är ju mer att nog, då bör det luta mer åt att man vet. Till exempel, om någon säger jag kommer kanske på festen, det är 50-50%. Jag kommer nog, eller jag kommer troligen. Ja, då är det ju mer kanske 80%, 90%. Det är just den här sannolikheten. Han kommer troligen imorgon, han är antagligen hemma. Ja, men det är 80-90% chans att han kommer och att hon är hemma. Synonym, antagligen, används samma som troligen, men antagligen kan låta något mer osäkert. Troligen, det är mer högre chans att man vet. Antagligen är lite mer, kanske 60%. Medan troligen är kanske 80-90%. Väl, du kommer väl på festen. Det används för att uttrycka osäkerhet eller förväntan på bekräftelse. Man är lite osäker eller man vill få en bekräftelse. Som du ser här, kommer du på festen? Det är en direkt fråga. Man vet inte. Kommer du på festen? Ja och nej. Men du kommer väl på festen? Det är ju, jag vill att den andra ska bekräfta det jag säger, mitt påstående. För det är ju ett påstående. Du kommer på festen. Du kommer på festen. Det är ju kommando. Men du kommer väl på festen. Snälla, jag vill att du kommer. Eller hur? Man vill
att den andra ska bekräfta. Också dessutom använder vi för ett tillägg eller en inkludering. Hon kom också till festen. Också är det här vardagliga, men dessutom är mer formellt. Och jag älskar detta ordet. Det fungerar jättebra när man skriver i skolan och man vill lägga till någonting. Dessutom är hon smart. Alltså jag har världens bästa granne, hon är snygg, hon är bra på att laga mat. Och dessutom är hon smart. Så används för att lägga till information eller inkludera något mer i texten eller det man vill säga. Gärna, det betyder att man vill något väldigt mycket, man har en preferens. Jag hjälper gärna dig. Det betyder att jag vill mycket hjälpa dig. Gärna är ett ord vi använder mycket. Jag hjälper dig. Jag hjälper gärna dig. Där är skillnad. Jag hjälper gärna dig är mer att absolut, jag vill hjälpa dig. Ja, tyvärr är ett beklagande satsadverb. Tyvärr kan jag inte komma. Situation används för att uttrycka beklagande eller sorg över något. Att jag är ledsen, jag skulle vilja komma, jag vill jättegärna, men tyvärr, jag är sjuk, eller tyvärr, sitter fast på tåget, jag vill men jag kan inte. Jättebra satsadverb. Naturligtvis, förstås, ju, självklarhet och förväntning. Naturligtvis handlar, det är samma som självklart. Naturligtvis kommer jag på mötet. Absolut, såklart, förstås. Han kommer förstås att vara där. Han kommer naturligtvis att vara där. Används för att uttrycka att något är självklart eller förväntat. Det är inga problem. Absolut, naturligtvis, såklart, förstås. Alla de är i samma grupp. Ju är ett annat satsadverb. Används för att förstärka något, att något är allmänt känt eller självklart. Jag säger någonting som jag vet att du vet. Det är ju sant. Du vet det och jag vet det. Och till exempel idag är det fredag när jag spelar in den här videon. Som jag träffar en person och säger, du vet, det är ju fredag idag, ju. Eller hur? Du vet att det är fredag, jag vet att det är fredag. Egentligen, verklighet eller ursprunglig innebörd, egentligen, vad menar du egentligen? Och i själva verket var han aldrig där. Vi kan ta bort det här i själva verket, men egentligen används för att betona den verkliga eller ursprungliga innebörden av något. Och jag fick pizza, men jag ville egentligen ha hamburgare, till exempel. Verkligen, faktiskt, absolut. Det styrker någonting. Jag uppskattar verkligen det. Det är faktiskt sant. Jag kommer absolut att vara där. Används för att betona styrkan eller sanningen för någonting. Tydligen, det är uppenbarhet. Han är tydligen sjuk idag. Används för att uttrycka att något är klart eller uppenbart. Obviously. På engelska. Han är tydligen sjuk idag, som du vet. Ju. Ja, det var det vi pratade innan om. Ju. Det är det här att man använder, man säger någonting. Till exempel att vi har ju bara en sol och vi har ju bara en måne. Svenska är ju ett svårt språk. Om det är någonting du vet och jag vet.
Nu, så ni fick ljud 2 gånger, men till sist har vi kommit fram här till en summering av viktiga satsadverbial, och jag har också skrivit V som är vanligt och O som är ovanligt. Ni vet, på första bilden pratade jag om vilka satsadverbial vi kan ha i fundamentet. Alltså vilka vi kan starta en mening med. Så tyvärr är vanligt att tyvärr kan jag inte komma. Naturligtvis får du sitta här. Alltså kan vi inte komma. Dessutom vill jag berätta att jag har semester nästa vecka. Kanske är ett sånt här, det är mer ovanligt att man börjar en mening med kanske. Jag kommer kanske imorgon. Kanske kommer jag imorgon. Det går, men det är inte så vanligt. Troligen är jag sjuk imorgon också. Antagligen är jag sjuk imorgon också. Tydligen har vi ingen lektion imorgon. Förresten har ICA ett erbjudande på billigt kaffe just nu. Så det är lite förklaringar och också exempel på vilka satsadverbial vi kan använda på fundamentet och börja meningar. Hoppas ni lärde er något nytt. Tack för mig. Vi ses i nästa lektion. Ciao!